Välkommen till Diligentia och kontorsmiljöer som gör skillnad. Vi träffar många företag som söker nya sätt att mer effektivt nyttja sina kontorslokaler, både ur ett mänskligt och ur ett ekonomiskt perspektiv. Idag är kontor som regel inredda med miljöer som är generaliserade. Vi på Diligentia har skapat ett koncept som gör att kontorsytan blir mycket mer effektiv och dynamisk. Konceptet har vi valt att kalla A2, aktivitetsstyrd arbetsmiljö. Här i vår fastighet visar vi ett kontor med A2-lösning som har 10 olika typer av arbetsmiljöer. Alla som främjar kreativitet, effektivitet och flexibilitet. Dels vet vi att det krävs mycket mindre yta per anställd än ett normalt kontor har. Och dels så vet vi också att mer än 50% av medarbetarna inte är inne på kontoret samtidigt. Tanken är också att våra flexibla planlösningar ska göra kontoret enkelt att möblera om istället för att bygga om. På Diligentia vill vi erbjuda arbetsplatser där folk trivs, jobbar bättre, har kul och blir framgångsrika. Välkomna in!